hjälpa dig på vloggen igen. Jag är bilen nu, jag ska åka nu ändå. Jag ska bara ta på bältet. Men innan det så ska jag göra en ny vlogg innan det. Så här är det. Att mina föräldrar och min bror står där i ytterdörren nu, entrén. Och då alla ser ut. Då kommer vi nu egentligen. Så här är det att, om jag säger så, jag snabbt bara att den här vloggen är om just av Masked Singer. Så missa den här vloggen helt enkelt. Och inte bara det. Och om ni vill se mer om mig, har det än faktiskt mer vloggar. Och även så kommer jag uppdatera lite mer på Instagram och på YouTube och på TikTok. Så gå in och gilla alla mina bilder. Så kommer upp här när som helst. Och även på TikTok med och YouTube med. Så om ni vill se mer om mig så kommer det ännu mer. Ni ska åka nu med igen. Jag ska ringa till Tinder snabbt innan jag blir upphämtad till mamma. Så ha en hel dag så ses nästa vlogg. Vi ses i alla fall. Och glöm inte att prova nu. Vi ses. Puss, puss.